Träningslära. Sven ska springa ett maratonlopp. Men han behöver styra upp en träningsplan för att kunna nå sitt mål. Och inte bara träna helt planlöst. Vi får i den här filmen se exempel på hur man kan tänka kring målinriktad träning. Som hur kroppen anpassar sig. Och varför man bör skapa optimala intervaller mellan belastning och vila. Vi tittar också på vad överträning innebär. Hur det kan påverka ens prestationsförmåga negativt. Och vad man kan göra för att förhindra överträning. Vi går igenom några olika faktorer för fysisk träning som intensitet och varaktighet. Och vi lär oss om några träningsprinciper. Till exempel överbelastningsprincipen och progressionsprincipen. Till sist undersöker vi vad tävlingsförberedande träning och formtoppning innebär. Sådär ja. Är du motiverad? Jättebra.